beroende av förebilder. Och nu för tiden, med den kommunikation som finns, förebilderna många. De flesta glimmar till, lyser upp till barn och några ett tag och så bläcknar de bort och försvinner. Lucia är en förebild som har stått sig genom många århundraden. Det vi kan ta till oss av henne var att hon var en modig flicka. Hon vågade stå för det hon trodde på. Och vi kan ju också göra så att vi vågar vara den vi är, alla. Vi behöver inte förändra oss för att passa in bara för att någon annan säger så, utan vi kan vara oss själva. Vi ska våga det. Lucia är ett namn som kommer från ett latinskt ord som betyder ljus. Och det namnet har funnits i kalendern. Den romerska kurska helgonkalendern för det första. Men även i vår kalender, just på den här dagen, som länge har varit, alltså dagen efter det som har räknats som årets längsta natt. Vintersolståndet var till för 250 år sedan räknat till just den här natten. Natten mellan den 12 och 13. Och Lucia, ljusbärare, alltså det passar i sin. Precis. Ett annat ljusfenomen som vi kan få ta del av precis idag och imorgon, om vädret klarnar upp, det är en massa stjärnfall. Jorden passerar igenom en meteoritsfär och jag läste att om man har tur och råkar titta så kan man få se upp till 140 sådana stjärnfall per timme. Under de här två dygnen som jorden passerar igenom meteoritsfären. Så passa på att titta upp för dig om vi klarar upp. Tillbaka till Lucia. Vi brukar kröna Lucia genom att hon får ett smycke. Årets Lucia genom sanden är Sara Mustig. Och jag ska nu ge henne.